Jag vill bara ha henne hos mig ett litet tag. Vara med henne lite. Och så får jag syn på henne. Och jag bestämmer mig. Jag ska in henne i bilen. Jag kunde ha gått dit själv, sekatören. Men vi har aldrig haft samma uppfattning om hur man ska sköta sina buskar. Sekatören, den hade jag inte riktigt räknat med. Men i det här fallet kom den till användning. Och lägger till en smidig avfärd. Men hon behövde sin tid för att övertalas att komma med i bilen. Titeln på min avhandling är Seriemord, förstå eller förlåta. Och den är en kritisk granskning av skillnaderna mellan brott som begås av ondska och brott som begås på grund av sjukdom. Och jag grundar min kritik på fallstudier utförda av mig själv och mina kollegor under min tid som professor i psykiatri vid New Yorks medicinska högskola. Men när hon kommer tillbaka, då blir allt bra igen. Allt blir som förr. Allt blir som det ska vara. Kan du vara snäll och hoppa lite på ett ben? Bara helt kort. Tack. Och så det andra. Fan! Fan! Tack, tack. Det räcker så. Du har bevisat något för mig, inget jätteviktigt, men kom och sätt dig så pratar vi lite istället. Berätta för mig hur det är att döda flickor, Ralph. Nej, det är privat. Och ett och annat skulle jag bra gärna vilja säga till den där amerikanska doktorn också. Experimentet befinner sig i en sårbar fas. Det medverkande är labila. Vem tror hon att hon är? Jag har skrivit brev. Jag har ringt samtal. Sånt lär man sig när man leder en organisation. Jag måste få träffa honom. Jag måste få göra det nu. För att... han tog henne. Och det var jag som hade bett henne gå dit. Och... han tvingade in henne i sin skåpbil. Och hon var bara 10 år. Förlåt. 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 Jag vill att du ska veta att jag förlåter dig för att du dödade min dotter.